TV-skärmar avskärmar närmar inte någon till någonting. Avskärmar tills inte någon vill någonting. Inga frågor om någonting, någon vill ha det så. Ingen vet någonting, någon vill ingenting veta. Ingen vill någonting, någonting vill ingen veta. Någonting någon vill hålla tyst. Ingenting någon vill se eller nämna, någon vill ha det så. Men plötsligt en dag kommer någonting hända. Plötsligt när någon vill vända på steken. Räkna korten i leken, någon vill syna. Korthuset rasar och lögnen ska tyna bort. Kort sagt ligger kortet som är lagt för bluffmakarna som skakar när vi genomskådar makt. Strukturen som ödelagt naturen och satt burer runt oss. Men vi bryter oss ur den, sliter oss loss, biter oss loss och vi erkänner djuren i oss. Vi är en del av Greenpeace.